mål där du hade fått lite fasta för lag? Nej, jag har inte fått någonting, men jag har sett att ni har ringt mig. Och ja. Vad sa du att du heter? Fredrik Nydén, rådman vid Södertörns tingsrätt. Fredrik Nydén? Ja. Mm. Okej. Så här är det att jag har ju haft lite kontakt med er på Södertörn. I samband med att det hände saker, mina närmaste också. Och det som jag har efterfrågat är att i första steget måste man ju legitimera sig, eller hur? Jag legitimerar sig, menar du då? Jag har ingen tjänstelängd om du det undrar. Tjänste vadå? Tjänstelängd, du får en legitimation, det har jag ingen. Det har vi inte. Nej. Eller hur menar du? Vad menar du med legitimera dig? Jag menar en hel rad saker. Det är typ, först är ju precis att man har legitimation överhuvudtaget, så att man vet vem man har att göra med. Sen är det ju att man måste ju påvisa att man överhuvudtaget har kapacitet av att vara tjänsteman eller ämbetsman eller domare. Ja, sen domstolen finns ju reglerat i svensk lag. Först i grundlagen, sen i rättegångsbalken och sen i regeringens föreskrifter om vilka domstolar som finns i landet och vilka kommuner och stadsdelar som respektive domstolar är behöriga att döma över. Det följer ju av svensk lag. Ja, precis. Det finns diverse regler där. Och när vi domare här, vi är ju utnämnda genom offentliga beslut och fullmaktsanställningar som regeringen fattar vid sina protokollförda regeringssammanträden. Så det kan ju vem som helst som önskar det ta del av det. Ja. Vi bör begära ut en allmän handling i sådana fall. Och var begär man det? I regeringskansliet. Och det har inte ni som ni kan påvisa. Det måste man söka dit. Ja, det är den myndigheten som har fattat beslutet. Och det är de som arkiverar handlingen. Jag menar att när man går till tandläkare så har man en diplom på väggen. Du vet, varför ska jag springa till regeringskansliet ifall du vill? Nej, det behöver man inte ha, utan det som finns är att Socialstyrelsen följer ett register över de personer som har en viss legitimationsregister. Ja. På samma sätt förs ju ett diarie vid regeringskansliet över vilka personer som regeringen vid sina sammanträden utser till olika ämbeten. Ja. Och regeringen har ju utsett domarna här vid tingsrätten vid regeringssammanträdet. Det är de som arkiverar och gör det för det beslutet. Är det någon särskild nämnd som gör det? Nej, det är regeringen. Är det särskilt departement? Ja, det finns ett föredragande departement, men som ett regeringsbeslut. Det är ju regeringen, det är inte departementen, för de är särskilda enheter under regeringen. Mm. Det är regeringen som fattar sina beslut. Det framgår av regeringens protokoll. För regeringen är ju väldigt diffust namn. Det finns ju personer där. Nej, det är väldigt tydligt. Regeringen är regeringen. Det är de statsråd som sitter i regeringen. Så de fattar sina beslut kollektivt vid protokollförda sammanträden. Mm. Det är bara att begära ut. Om man vill man titta i de protokollen så får man ju begära ut eller besöka regeringskansliet helt enkelt och det får titta i dem. Ja. Men det vore ju lämpligt att ni hade var och en att visa att ni har såna här... Det finns inget krav i lag på det, så därför gör vi inte det. Nej. För det är lite omänskligt på något sätt. Att vi har ju inte några avtal med er. För att vi har inga bevis på att ni har rätt att döma oss. Det är det handlar om. Det står i svensk lag. Men gäller vare sig man har läst den eller inte. Men man måste ju legitimera att du har genomgått den där lagliga proceduren. Nej. Men då kan vem som helst överta. Var står det? Då kan vem som helst överta domstolen och åberopa det du säger. För det finns ingen legitimeringsprocess. Om det är gällande att det finns ju offentliga handlingar. Jo, men det är bara att begära ut.
Men när man går till domstolen, man vet inte ens vilka domare man kan få. De kan bytas dagen innan. Hur kan vi få offentliga handlingar? Det går ju inte. Du går ju till regeringskansliet och ber att få titta på handlingar. Men jag menar, jag blir kallad till en sammanträde. Ja. Och jag vet aldrig vilken domare det är. Jag kommer fram där, så är det en domare. Så säger jag hej på dig. Då måste jag nu gå till regeringskansliet och ta reda på om du har handlingar. Det är ju lite... Nej, vänta. Som part så har du naturligtvis möjlighet enligt rättegångsbalken i sådana fall att göra invändning om att domstolen inte är domför. Och då kommer ju domstolen pröva den frågan och då får du ett beslut från domstolen när det att domstolen är behörig och därmed domför. Det är beslutet. Det kan du i sin tur, om det går dig emot, överklaga till nästa instans, hovrätten som prövar den frågan. Och hovrättens beslut kan du också överklaga till högsta domstolen. Mm. Men det finns ju all möjlighet för dig att ifall, om du har det påståendet att få den saken prövad och då kommer du få den saken prövad också. Ja, vad bra. Det är så rättssystemet fungerar. Ja, men det låter bra. Men det enda problemet i det avseendet är att fortfarande kommer ju inte domarna bli legitimerade. och... Fast vi har inga krav på det. Det finns inga krav i svensk lag. Och det kan du säkert tycka att samtliga personer som har en offentlig anställning skulle vara skyldiga att ha någon form av tjänstelegitimation. Det kan man tycka, men det är en lagstiftningsfråga och det har ju Sveriges riksdag uppenbarligen inte behövs. Ja. Du gör en annan bedömning, det har ju respekt för, men så länge Sveriges riksdag... Problemet är att jag har ju inga avtal, varken med er eller med Sveriges riksdag. Varför ska jag överhuvudtaget bry mig? Men, om du befinner dig i Sverige och vill vara här så har ju var och en som vistas inom landet en skyldighet att följa svensk lag. Men svensk lag är inte svensk lag. Svensk lag numera är unidroit lag. Det är det som är problemet. Och unidroit... Unidroit.org, du vet. Unidroit. Va? Vet du vad unidroit är? Jag har ingen aning om vad det är. Ja, det är ju de som bestämmer lagar. Regeringen bara skriver under allt de vill. Det är ju, du kan ju skriva upp det. UNIDR... OIT. Alltså, svensk lag är det som framgår i riksdagens beslut i svensk författningssamling som kungörs på föreskrivet sätt enligt med regeringsformen. Det är svensk lag. Jag förstår att du tror det, men internationell lagstiftning är överordnad numera. Och eftersom... Internationell lag, den gäller bara under förutsättning att det framgår i svensk lag att den är överordnad. Annars är den inte överordnad. Sverige är en suverän stat och bestämmer själv vilka lagar som gäller i Sverige. Men det skulle varit så ifall inte hela finanssystemet var digitaliserat och skulle drivas av en utländsk dator. Det är inte det längre, va? Jag utgår från svensk lag och om du har åsikter om att den tillkommer på något annat sätt som inte förenligt med svensk grundlag. Det kan vi inte diskutera utan jag tillämpar svensk lag i anledning. Det gör du inte alls. Du tillämpar romersk lagstiftning. Och dessutom så är det ju faktiskt så att dessa bolag som heter Sveriges domstolar. De är alla... Vi är ingen bolag, vi är ett statligt fristående verk. Jag tror att du tror det. Men det finns flera invecklingar där och en av dem är det att Sveriges domstolar är registrerade på Duns & Bradstreet allihopa som businessbolag. Nummer ett. Där har vi säkert väldigt olika uppfattningar. Men vadå uppfattningar? Det är fakta. Det är fakta. Du kan gå på utvik.de och se att alla Sveriges domstolar är registrerade som businessbolag på Duns & Bradstreet. Det är webbsida utvik.de där du kan se det. Det är fakta, det är inga uppfattningar. Varför menar du att svensk grundlag inte gäller då? Jag menar att det här är det som det ni har inte... Det är tydligt i svensk grundlag att vad Sveriges domstolar är. Så det, är också svensk... det står på pappret, men eftersom alla domstolar har bolagiserats och digitaliserats... Det är inte ett bolag. Vi är inte registrerade som ett bolag överhuvudtaget.
Vi följer de myndigheter och de statliga verk som vi är i svensk lag. Men snälla, nu är det så att du kan genom en klick se annat. För det är precis därför jag ringer. Att det har skett saker. Och det du säger stämmer inte längre. Och på upik.de som är världens bolagsregister, businessbolagsregister, så kan du hitta Sveriges domstolar. Det finns inget bolagsregister som är allomspännande över världen. Varje bolag... Jo, det finns det. Eget bolagsregister, nej, det finns. Jo, det finns det. Men varför bråkar du? Det är ju bara klicka. Dungeons & Dragons. Nej, alltså varje nation har ett eget register över företag och bolag som är verksamma i det. Ja, alla bolag. Det registret finns, ja. Vänta, jag är inte klar. Sen kan man samsäkert någon privat organisation sammanställa detta register. Men att man finns upptaget i ett register, det behöver inte per definition innebära att man är ett bolag. Ett bolag, vad som är ett bolag, det definieras i varje nations egen lagstiftning. Och enligt svensk lag är Sveriges domstolar inget bolag. Vi är en myndighet, en förvaltningsmyndighet som regleras i svensk grundlag och svensk författning om hur den verkar. Ja, jag förstår att det är den förklaringen som ger dig ro. Men nu har ju totalförsvaret utlyst att hela året de kommer att ha så kallade övningar. Jag kan säga så här, jag tror att vi kommer komma överens om någonting i den delen. Är det någonting jag kan göra för dig i ditt mål här? Ja, först och främst så är det helt uppenbart att det är inte ett svenskt domstol. Får du komma in till domstolen och argumentera i den saken, så kommer du få ett beslut i den frågan. Men jag kommer ju få beslut av ett businessbolag, utländskt businessbolag. Det är det som är problemet. Och då får du överklaga det beslutet med till samma businessbolag typ. För det här är Sveriges domstolar. Det är business. Och är du missnöjd med sen hur du hanterat den svenska staten, då finns det en möjlighet för dig som medborgare eller vistande här i landet att i alla fall vända dig till Europadomstolen, som definitivt inte är något svenskt bolag, som kan pröva hur det är. Jag har gjort alla dessa saker som du pratar om. Ja. Och det hjälper och det ingenting, för det är en kvantumdator som styr alla banker nu. Ja. Och genom digital transaktion så är det en diktator. Och då är den så illa. Har du fått fel i den argumentationen, så har du inte mycket annat val än att rätta dig efter de beslut som fattas. Det är så som landet fungerar. Du behöver orientera dig i tid och rum. Men du måste bevisa att inte det här landet är övertaget av ett utländskt bolag, ifall du tänker bara domare. Det räcker inte att bara snacka det här sagan som du har berättat. Du måste ha bevis på det. Sveriges regering är övertaget. De är alla chipiserade med Visakort och bankkort. Och de kan inte göra någonting själva. Och det här är businessbolag som har övertagit oss. Nej, men vi behöver återta våra domstolar och ni måste skapa avtal. Men det kan inte jag hjälpa dig med. Det får du vända dig till någon annan. Förslagsvis en politiker som sitter i beslutsfattande. Politikerna är ju faktiskt den värsta maffian som har drivit droghandel här redan i 50 år. Men nu tackar jag för samtalet, för jag kan inte hjälpa dig med någonting. Du måste vakna, för annars kommer ni snart vara bara domstolar kommer snart vara bara appar. Precis som banker är appar och domstolar kommer att vara appar snart bara i din mobil.